sista dag på hotellet. Ja, det är där. Nu visar vi vårt hotell i Mai Resort. Och det här är inte hotell, det här är en bungalow. Och nu ska vi gå och äta frukost. Tänk om det är där. Är din kompis som kommer? Ingen aning. Jo då, se det. God dag, god dag. Ja, good you. Ja. Så, nu är tjejerna framme vid restaurangen. Det är vår kända berömda bufférestaurang. Här har ni den berömda äventyrslandet. Med pool för barnen. Det är ganska enkelt för små barn, för det är inte så djupt. Kom med. Nu vill Isabel ta frukost. Har ni? Du ska inte surfa, du ska äta frukost. Svenska här, det är Tui. Vilket är roligt. Alla pratar. Alla förstår varandra, även små barn. Frukostan är ris och lite maträtter här. Kyckling och mycket kyckling. Äggröra, ägg. Pannkake. Toast. Ja. Omelett. Vår av olika slag, bacon, kokta grönsaker, gröna, det vanliga. Vad har du på tallriken, Isabel? Och du har ju lite... Våfflor, pannkaka, ris och gröt. Och gröt. Men samma här, jag och mamma har omelett och jag har en toast. Och Linnea och Isabel här hugger mina sötsaker. Ja, men det blir säkert jättegott. Smakligt ris. Vi har nu folk som gör i ordning hos oss. Byter lakan, städar, gör det fräscht. Och vi är på väg till stranden. Så halssolbrända. Det här är ett jättestort ställe. Hotelldelen finns där uppe. Ni såg ju frukosten innan och pool och allting, gym. Här är en sån liten relaxdel där man kan spela pingis och allt. Men den här delen är nära stranden och poolen. Och här är det bungalows. Lite sån här lyxiga bungalows. Med restaurang och bar som är nära. Ni ser vad stranden är nära. Ja, och det är de här bungalowsen med stora glaspartier. Det gillar vi. Det är nästan som hemma. Här är en av de lunchrestaurangerna. Och middag. Och middag. Här kan man beställa jättegoda hamburgare. Och grill. Men vi har börjat tröttna på det. Och föredra thailändska restaurangen vid stranden där uppe. Som... Ja. Där uppe är restaurangen som vi käkar lunchen. Där har vi stranden direkt intill. Hotellet. Och nu är det omöjligt att få en solstol. Kan vi till det? Ja, det stämmer. Därför. Men det finns massa solstolar här. Som är lediga. Det är ju jättebra. Det är också ovanligt. Det som har blivit trendigt att solstolarna härifrån dras till stranden. Och reserveras. Nu är det omöjligt att ta bra platser och bra stolar. Här har vi vår personal från Tui. Såklart från hela Skandinavien. De flyger en fotboll. Jättebra. Och domaren, god morgon. Här. Hej tjejer. Så, här är våra platser inför den fantastiska stranden. Tjejerna tar den berömda gungan nu på morgonen innan solen börjar steka. Och vi är alla under skugga här nu, men som ni ser, idag är det lite halvmånligt, vilket är superbra. Så nu puttar pappa här. Puta mer vart! Du flög!
Ja, vi var vattengympa med turpersonalen. Alla kör hårt och tränar lite box. Lunchen. Här har vi vår fantastiska freshy bar. Här var lunchrestaurang Taverna till dig, Thai restaurang som vi ska äta lunch sen. Med massa personal. Och kök. Här har vi vår freshy bar. Hello, how are you? Hello, how are you? So good. Welcome back. Thank you. Yes. Ganska billiga, 60 watt för smoothiesar. Jättebilligt och bra. Och sen har jag lite mango och lite frukter bak. Och här har ni Freshy Bars cocktaillista och ni hittar dem på Facebook och Instagram. I Kaolack, Freshy Bar Kaolack. Ja, då ska vi bege oss från stranden här en liten stund och äta lite lunch. Här har vi tjejerna. Vad gör ni här? Har ni precis lagt det? Är ni hungriga? Är ni hungriga? Ja, det är de. Kom så går vi då och äter. Taverna. Var vill ni sitta då? Kanten av bordet. Ja. Det blir jättebra med kanten. Hej. Hej. Jag har beställt mat. Vad blir det för mat, sa vi? Det är grönkålsoppa. Idag ska det vara välfriterade spring rolls. Vänta, vad tog jag nu? Kyckling. Okej, nu fick vi maten här. Mamma fick någon god mat här. Sötsur kyckling. Nu har vi käkat färdigt och det gick fort. Efterrätten tar lite tid, men vi ska inte sitta och förlora en halvtimme utan vi går till stranden. De gör det till avhämtning. Här finns det också taxi. Och så finns det också vår freshy bar igen. Med lite folk som dricker och den fantastiska stranden. Nu ska vi gå och köra lite spa. Här kör en fullt spa. Har du inte varit där? Nej. Jag har ju varit där. Då visar du spa. Oh, vad han skriker. Det är militär här. Övning. Här kan du inte fuska. Så, nej, det går inte att fuska. Nu. Vi har ju Blue Spa här på hotellet. Ska du berätta lite? För 45 minuters massage, båda två. I Blue Spa, ja. Här har vi lite dricka vi fick just nu. Skål. Åh, vad mysigt, va? Ja, vi sparade direkt under restaurangen. Men det finns fina rum och finns på. Det här är jacuzzi-rummet som vi får här. Det är lite skillnad på den du hade. Vad ska du bada först, eller? Ja, det är för de tuffingarna som får thai-massage. Aha, det är för foot massage and for pedicure. Ja. Nu ska vi förbereda oss för massage och så stänger vi oss så länge. Så ses vi efter. Ses vi efteråt. Okej. Okay. Bye bye. Massagen slut. Ja, och vi har lite tilltupsade här i håret också. Mm. Men det var jätteskönt. Det var riktigt bra massage. Var det. Det känns som att vi har tigerbalsam på oss. Ja, jag tror det är tigerbalsam. Men det var fantastiskt skön massage. Ja. Jätteduktiga. Supermysigt. Och nu ska vi avsluta med lite te, sa hon.
Så vi ses där ute. En god smörning. Ja, fantastiskt. Oh, fina grejer. Så med finne. Mm. Mm, det är honungste. Nice to meet you too. You too. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye. And happy birthday before. Okay. Bye bye. Ska vi se vad Blues spa. Åh, vad skönt att komma ut. Fantastiskt bra spa. Rekommenderar högt. Värd att ge den där lilla extra hundringen för att få uppleva en riktig massage än att missandas på stranden. Oj! Ska vi ta tillbaka den? Så, nu är vi vid solnedgången. Klockan är strax 6. Och det här är efter massagen. Och vi såg tjejerna var kroppsen och platsen, de hade badat lite och så. Och handlat friskt i baren. Lite smoothie och sådär. Det är gott. Sista dagen. Jag har sunnit gången precis rakt bakom oss. Hej allihopa! Sista kvällen här. Och vi ska titta på show här som de har. Det är superbra. Bra jobbat. Min andra innan som jag gjorde det. Ja, men det är jättebra. Det är mörkt där så du ser ingenting. Wow! Is it? Is it? Kan du? Okej, okay, din tur. Jag kan bara på ett ben. Ja, på ett ben. Och stöver jag. Good day. And you like? You like? Oh, five cases. Idag ska vi kolla klart på Percy, det har jag bestämt. Yeah. Hej, söt nus! Hej! Happy New Year! Sawa ni bima! Sawa ni bima! You can say? Sawa ni bima! Bima! Här sitter man och driver bort onda andar från familjen. Bye-bye! Och vi ska äta middag och tja. En tjej som hade massage innan. Hon har öppnat en restaurang och kämpar hårt. Vi försöker hjälpa henne. Inte så mycket folk här. Som på de andra ställena. Men vi supportar henne. Och vi hoppas att hon kommer få bra rullians på det stället. Så. Nu har det kommit mat här. Det här är bara förrätten. Och du har fått vitlöksbröd med cheddar. Och du har fått saté. Var de goda? Mm. Och de var också goda. Hon fick smaka. Tja, gör jättegod mat.
Okej, då håller jag i den också så. Hej då! Den flög rakt upp. Ja, det är bara jag har tänkt så. Ja, men det är godkänt idag. Bara så jag vet vad som är. Ja. Satt en del av stranden här. Så vill jag. Klockan är 23:59. Så det var 2024 i Blekt och Dela. Alla är lyckliga och glada. Och vi är ju i Thailand. Det är ju som sagt mycket trevligt vatten. Ja, det är som frågat den här delen. Ja, 2024, vilket är. Ja? Happy New Year. Happy New Year. Jag vet också vad det blir med. Vad händer här? Vi ska checka ut Bamsehotellet. Och vi ska åka till Bangkok. Så tjejer, nu sitter vi i taxin här. Och ska till Phuket Airport. Snart, har ni bälte på? Det är pappa och tjejer. Jag har mitt bälte. Nu lämnar vi vårt ställe här. Hej då Maj. Nu är vi tillbaka i Phuket Airport och vi ska till Bangkok. Ja, nu ska vi till Bangkok. Ja, det har vi gjort. Här använder älskingen loungen från Bangkok Airways. Det är den nallen som är Airways. Söt nalle faktiskt. Nu ska vi till Bangkok. Ja! Bangkok! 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 Hej, sparta! Sitta längst in. Och du är där, älskling. Okej. Okay. Har vi landat i Bangkok? Bangkok! Thank you, bye bye!